Det finns få saker som är mer italienskt än Maserati. Jag sitter här i en Gran Turismo S, vilket är lite som att sitta i Berlusconis vardagsrum med tanke på allt läder och lyx. Förutom snygga linjer och en härligt mullrande V8 så ska vi se vad den här bilen har att erbjuda. Så nu ska starta motorn och ut och åka och se om man känner sig lite mer italiano av det. Vad i helaste... Nej, det här funkar inte. Vad märker mina ben? Ja, då drar vi då. Första intrycket när man är väl ute på vägen i Maseratin är ju hur fantastiskt V8 låter. 440 mullrande hästkrafter som riktigt sjunger. Den var varmare. Och visst är det väldigt, väldigt kul. Då kanske man ställer sig frågan, är det här en renodlad sportbil? Svaret är nej. Det här är en Grand Tourer. Vad som menas med det är att den har fyra relativt bekväma sittplatser. De 205 superbekväma, där bak sitter jag okej. Och jag är ändå en vuxen person. Men en Grand Tourer ska man just kunna sitta bekvämt, färdas i höga hastigheter och bränna många mil i ett streck. Och det kan man helt klart säga att den här bilen gör. Även om designen nästan anspelar på att den är en renodlad sportbil, så är det inte fallet. Men på något sätt så gör inte den här bilen en riktig ansträngning för att försöka vara där. Utan det känns som den är bekväm i det här lite eleganta lyxbils konkurrent med Bentley Continental facket där. Ja, du får in golfklubborna där bak. Du har en bil som är bland de snyggare på marknaden enligt min mening. Den här bilen har ju funnits ett tag nu också. Där då första modellen kom ut 2007. För att det har funnits så länge så har inte jättemycket förändrats på de här åren. Utan det är lite facelifts och sådär. Men grundreceptet är relativt intakt. Och där hör vi den igen. Men då, vad är det med den här bilen som gör att den känns speciell? Jo, först och främst är ju det här att den känns väldigt italienskt. Allt är konstiga knappar som man inte riktigt har bakom ratten, som man har någon aning om vad de går till. Det är lite rörigt här inne på något sätt. Men den har ju då fantastiska material och linjer både invändigt och utvändigt. Du kan nästan tänka hur många mord som har beställts av den italienska maffian genom en telefon i en Maserati Gran Turismo. Hemskt, ja, men ger det någonting till bilen, ja. Så att nu ska vi sakta ner lite här. Och den har ju då paddlar, så om man inte vill låta bilen göra allt jobb och låta den gå på automat, så kan man välja de här paddlarna för att kontrollera växlingen själv. Så att nu ska vi se vad den... Vem är den här bilen till för då? Är du ute efter en bil som kan ta dig med elegans, komfort men också hastighet, och vill ha något charmigt och kanske inte vill ha den här perfektionen som de moderna tyska tillverkarna erbjuder, då tycker jag att du ska kolla in en Gran Turismo. Och för att göra det så är det bara att klicka på länken i beskrivningen till videon, så tar det
dig till Wakes utbud av Maserati Gran Turismo. Fram till nästa gång, tack för mig. Nu ska jag ta tillfället i akt och avverka några mil i den här bilen.